Efter matchen kommer jag lämna över ordet till radiosportens Jakob Bengtsson som kommer att intervjua spelare, ring sig på mediatypen. Medan vi förbereder isen för seger och dans med er bra härliga publik. Så vi har uppmaning att försök inte klättra över plexiglaset eftersom ni lätt kan skada er. Utan följ anvisningarna från publikvärdarna så kommer ni säkert in på isen.
spela in på den här publiken, det är helt underbart. Vad menar du? Vad vill du säga till honom? Ja, vad vill jag säga? Jag ska inte be om ursäkt, men hösten var väl sådär. Men vi har tagit oss samman. Det har varit en jobbig säsong, men nu står vi här som vinnare och det ska publiken en stor tack för. Vi kommer med kul. Yo,